Dani och Ingvar. Jag har dålig koll alltså. Vi känner ju bara tyrarna liksom. Eller fyra. Daniel? Ja. Daniel? Ja. Nej, du bara kör nu. Ja, nu är det redan kört alltså. Daniel, du fuckar ur med det här. Den dog tror jag. Nej, jo. där. Kör nu. Okej. Okay. Sen. Ja, nu är det bara dammat. Kör du. Det är samma alltså. Nu skiter ju i. Ja. Ni har redan gått ut på fem. Det är ditt fel. Nej, det vadå? Vi gick offentligt på din Twitch. Ja, men det är okej. Ofrivilligt. Vill jag tillägga, vad fan är som mig och... Jävligt. Allt är hans fel. Nej, någon skriver, hade doggat Daniel. Ja. Vem är Daniel? Det är Daniel. Jaha, det är här man ser ja, de ser det nu. Men kör, kom. Hej, hej. Nu. Är det lugnt? Nej, nu är vi ju med. Ska jag... Nej, lyssna, ni har trott. Du är med live. Så... Jag står ju fortfarande fast vid att det är hans fel. Det är hans fel. Det är som det. Det är rätt team i alla fall. När jag spelade flipperspel på 12:an, då var jag skitbra. Men det är inte svårt så. Men ibland när han hamnar på kanten. Kolla, där nu han hamnar där. Mer zooming. Jag säger hej då. Nu ska det gå den hit så. Mm. Nej. Nej. Det är mycket bränning där. Ska Mac på gamla tanter. Ja. Det är enda stället man kan svima på. Jaha, alltså, ni får lag, ja. De säger inte filmen, eller? Ja, vi känner plattspel. Han kan det då. Han är proffs. Red line. Diskmedel, du är snygg. Nej! Nu då, måste jag börja om? Tryck på... Vänta lite nu. Är det maj nu? Nej, jag pinner. Vi är på Puerto Soleil i maj. Jag lovar. På öppningsdagen syns vi där. Nej. Det var jag.
Vi ska dit den 17 maj. Vart då? Port du Soleil. Det är ju öppning. Nej, det är ju öppning innan tror jag. 16 år. Det är ändå overkliga det här. Ha det bra, ta hand om er. Marcus! Vi hörs, Marcus. Varför sitter jag? 100%. Ta hand om er. Akta med en kuk. 100%. Du kan gå vidare. Broder har samma verklighetsuppfattning. Har du mer? Ja, men det är mycket vatten. Det är vi som är tillsammans egentligen. Nej, nej, det är perfekt. Vi stänger ju tre. Det är perfekt. Ja, det är perfekt. Hallå. Det låter som bara gammalt. Ha det bra, ta hand om er. Marcus. Vi hörs, Marcus. Varför sitter jag? 100%. Akta med en kuk. 100%. Hallå, du måste byta nät va? Ja, just det kommer dra här. Eller fixa det. That's what I need. Hey. Nej det, eller? Är vi tillbaka? Ja. Oh, Vart fan är det? Det är min. Vi kan ta den i powerbank. Ja. Ah, den är bra att ha. Ja. Tack. Det kan man skitbra ifall man låter det här ur batteriet. Det är det jag menar. Ha det bra grabbar. Hej då. Åldersbarn. Okej.